ungefär samma sak vad gäller att jobba på
Det vi sitter här och
i radion i P4. Häng med oss till kvart i sex. Jag menar imorgon den andra plats kommer att bli.
Södra Gröndal har vi första skriften på. Får vara lite konspiratoriskt lagd här, så tror jag att det har hänt något med Gröndal.